Ja, nu står jag här i LRFs monter omgiven av kockar, odlare och en fantastisk massa råvaror. Och här ligger ju morötter. Fyra påsar med bolero-morötter. Men det här är ju samma sort. Absolut, det är samma sort. Och det vi tittar på här nu, vi måste gå ett steg längre. Det är inte bara morot, det är inte bara morot. Vi har ju samma sorts morot odlad på fyra olika jordmåner. Och då kan vi börja snacka skillnad. Men vänta nu, menar du att det är olika smak på de här för att de är odlade i olika sorts jord? Ja, jag är odlare av de här och tillsammans. Alltså varje jordbit ger olika förutsättningar. Så vi har till exempel ett test här där vi hade smakprov alldeles nyss. Där det är 300 meter mellan de här två fälten. Det är samma sort och troligen har de lika mycket soltimmar och lika mycket regn. Men de har olika konsistens och smak. Och det är den utmaningen vi jobbar med i vardagen hemma hos oss varje dag, om man säger. Ja, för jag ser ju, här har du ju tagit med dig jordprover. Det är nästan som hämtat i Waterworld liksom, med den här burken med jord. Men det är liksom otrolig skillnad. Du ser att allt det här är från samma gård, det är bara olika åkrar. Ja, olika åkrar runt om på Gotland som är anpassade för morotsodlingen. Och längst ut här har vi ju sandjorden. Den finns ju på många ställen i Sverige. Men de här två jordarna är mer unika för Gotland. Gemensamt för båda är att det är gammal utdiket havsbotten. Vilket gör främja lagringskapaciteten, de egenskaperna jordarna besitter. Fascinerande. Men om man tittar på, gäller samma sak, för du odlar ju potatis. Gäller samma sak för potatis, att jordmånen påverkar smaken? Det är väldigt mycket så. Alltså, olika jordmån ger olika smak på potatisen, olika konsistens. Men vänta, nu blir jag ännu mer fascinerande, för nu säger du konsistens. Så då måste vi så här, när du då till exempel tillagar en av de här potatisarna, märker du skillnad på hur de beter sig och hur de blir efter tillagning också? Alltså det är jättespännande, beroende på jordmån då, när vi ångar en potatis helt naturellt i våran ångugn så märker man att vissa blir betydligt mjukare, vissa till och med spricker upp. Och sen en speciell fasthet som jag tycker är jättehäftig, så under de här dagarna som vi har experimenterat och lärt oss mer om potatis och morot och böna så märker jag verkligen att det är precis det här det handlar om. Att vi måste gå på djupet med var kommer moroten ifrån, vilken plats, vilken jordmat och hur kan vi göra den så god som vi bara kan. Det är stort det. Alltså jag måste bara, vi har väldigt kort om tid och jag är ledsen om jag går över lite. Men det här är gråärtor. Ja, det är gråärtor. De är odlade på Öland. Alla bönorna ni ser på fatet här är ju från Öland. Och det har ju varit en väldig utveckling på bönodlingen. För tidigare odlade vi bara bruna bönor. Men sedan 2 år tillbaka så odlar vi 6 sorters bönor. Både kidney, vita, svarta, bolotti och de här späckhuggarbönorna, eller jingyang som de heter. Och nu har vi också börjat provodla gråärtor då. Ja, men strålande. Det här ska bli fascinerande att testa. Häftigt också att det finns en variation på just en sån självklar sak som ärtor. Och med det sagt, här skulle vi kunna prata hur länge som helst. Men nu ska vi tillbaka till kök nummer 7. Vad händer där?